Sveriges största fyraårslopp, det är svenskt travderby. Det är egentligen 2 miljoner i första pris, men 11 av de 12 deltagarna är premiechanser in. Det är dubbla pengar. Johan, du har en trio till start. Det kan bli väldigt mycket pengar in till ditt stall. Först, stora gratulationer till triumfen och få med 3 stycken hästar i svenskt travderby. Ja, nej, det känns ju väldigt bra såklart. Det är ju det största årsloppet vi har, menar jag. Så att, det känns som vi har gjort någonting rätt, definitivt. Du hade en duo med i fjol, du hade en trio med i år. Ska man då slutsatsen att nästa år med en kvartett i loppet? Det är nog lite långsökt att tro kanske, va? Men det är en bra början så här långt i alla fall. Ja, om du sätter in det här i ditt tränarsammanhang, hur pass stort är det för dig? Jag tycker det är det största som jag har återkommit som tränare hittills i alla fall. Jag anser att den onsdagen som vi hade förra veckan var min största dag i tränarkarriären i alla fall. För att det är så svårt att få med en häst i derbyt och vi lyckas få med 3 på samma gång. Så det tycker jag är riktigt stort. Mm, och de hästarna går att köpa Guldstan. Ibland kan man köpa Cyberlane. Har du lämnat in nu? Jag har inte lämnat in den, nej. Nej. Men du har tid på dig för att se till att göra det innan tävlingen kommer igång. Ja. Alltså, du får lägga ut det på Twitter. Jag ska lägga ut det på Twitter. Ja. Peter, du har inte Twitter där, men vet du om Marie, din sambo, lämnat in? Nej, men jag har beordrat henne. Men när börjar det? Det börjar nu till helgen, så att, det gäller att vara med på noterna där. Så att, lördag alltså. Ja. Det ser ut som att du är uppe i hugget, redan lutar i Jänkabikes ställning. På tal om Jänkabike, blir det på nummer 6, Chiquita Diablo, på söndag? Ja, det är första gången hon ska vara i det. Vilken effekt du får på henne? Ja, jag hoppas det kan ge en liten kick i alla fall, för det är det som är tanken. Hur var hon vid vinsten senast? Jo, det var plus i kanten, för vi fick ju rätt så tufft första varv och hon kunde hålla undan ändå och kämpade mycket väl och verkar ha tagit loppet på bra vis. Så ja, jag tror att hon kan leverera en bra prestation här på söndag. Ja, 5 getingar kanske? Nej, men nu möter hon lite äldre hästar och så också, så hon får bara en 3 ändå. Jag var lite grann mål uppe så pass bra. Är hon bra från början? Ja, blivit bättre och bättre, så jag ska prova lite, det ska jag göra. Jag tycker det låter intressant. Jag kan nog tänka mig spiken med 6 Chiquita Diablo. Om inte Johan har någonting här och med sina hästar där. Nummer 3 Delicious Scream, nummer 4 Final Call. Vad finns att berätta om den här duon? Delicious Scream tyckte jag började sin tävlingskarriär riktigt bra. Har varit lite tröga på slutet, det är vettiga placeringar, men jag hoppas att hon skulle vinna något lopp här, bland annat senast tycker jag som jag hade hoppats på lite bättre faktiskt när hon fick bestämma ledningen Kalmar. Fått en liten träningsperiod nu, känns bra i alla fall och kommer lätta lite balansen, bland annat kör ofta bak och ett norskt huvudlag blir det för första gången, så att jag hoppas att det är lite förbättring på hästen, va? Men måste öka den sista växeln tycker jag innan jag kan tro på henne i riktigt helhjärtat. Så jag ger henne en 3 i alla fall i betyg. Bra rubriker där. Jänkar på 6 Chiquita Diablo också. Norskt huvudlopp på nummer 3 Delicious Grim. Vad är det för rubriker bjuder på nummer 4 Final Call? Inga större ändringar. Jag tyckte faktiskt hon gick klart okej senast också. Trots en till blygsam placering där. Tilläggshästarna kom väldigt snabbt på henne senast. Så att hon får smyga med och hon avslutade riktigt vasst på Halmstad när hon fick en smygresa, så att 2 ger betyg, kör lite på chans. Går vi vidare till den 5:e avdelningen, amatörernas elitlopp, 150 000 i första pris. Din kompis Peter Holmqvist kör nummer 10 Umberto Axe. Är det så att han bara vinner, Johan? Så enkelt tror jag kanske inte det. Han fick ju det kört i halsen senast faktiskt. Och i klart vid överpace så tar han ner väldigt många till slut, det gör han ju verkligen. Umberto Axe vann sen efter tappstartade 12-1, 2100 meter på min klocka. I det loppet så var nummer 7 Legend Brodde 2 i sin comeback. Han startade på väldigt länge. Hur pass var du med den prestationen? Jo, det var bra gjort tycker jag. Han var ju med i rätt så tuff öppning också och kunde avsluta bra ändå, så det var lite plus i kanten och allt ser bra ut med hästen efteråt, så normalt sett har han gått framåt lite. Getingbetyg på Legend Brodde? Han får en 3. Då spetsar vi öronen riktigt ordentligt. Vi är framme i svenskt travderby. Nummer 1 Cyberlane som vi siktar på, svenskt travderby hela året med Johan. Vann senast. Jag tyckte att det var väldigt nära galopp till slut. Hur upplevde du upploppet? Ja, det gick ju extremt fort upploppet ner. Jag körde ju så fort det bara gick och han höll på att ta något felsteg där mitt emellan 100 kvar där. Så att absolut att man fick stötta han lite där, men som sagt var jag...
Jag ser inte någon fara med häst, utan jag tror helt enkelt att det gick för fort där han kunde springa liksom. Ja, hur blir det nu på söndag då? Kommer du dra upp speeden tidigare om du sitter i ledningen, eller hur lägger du upp det rent taktiskt här? För det är knappast någon som tar en längd normalt sett på Cyberlane. Nej, han har ju spetsat varje gång han haft framspår. Vi har kört med honom från början. Så jag har ju såklart förhoppningen att han ska kunna ta ledningen igen. Definitivt. Det är klart, jag får inte köra 15 i 2000 meter i en derbyfinal. Så jag behöver nog inte oroa mig om jag ska dra upp spurten tidigare eller inte. Utan det lär nog andra se till i så fall. Ja, nummer 5, Rajesh Face. Lär ju komma tidigt en stark häst. Vill du ta emot den hästen? Vill du tänka dig att släppa? Det är så svårt att säga någon exakt plan. Så här ska vi göra och så här ska vi inte göra när det är en final där. Det är 11 konkurrenter och alla har sin plan. Alla vill vinna. Därför blir det lätt inte kört som man kanske tror på förhand de här loppen. Så att min grundplan är såklart att köra i ledningen. Men jag är öppen för andra alternativ också. Det vet man inte. Men plan 1 är att spetsa och köra i ledningen. Blir det några ändringar gentemot senast? Vad är det för getingbetyg? Som ni ser ut nu så ändrar jag ingenting gentemot senast och ger han en 4. Nummer 3, J.H. Mannerheim. En häst som legat lågt med. Vann först en V75-final, sen vann ett uthållningslopp till svenskt travderby. Utveckling för den här hästen? Ja, helt fantastiskt. Jag förstår ingenting. Det gör du inte? Nej. Det är en av de största överraskningarna som du har... Ja, det må jag ändå säga att han ska vinna på 12 och 9, 2 och 6... Med bra fart över målen, derbyförsök. Det fanns inte för mig, inte ens för en månad sedan. Nej, synd inte mina hästar utvecklas på det sättet där. Du hörde Peter där. Man ska inte ge upp hoppet. Men nu med tanke på att han har övat sig så mycket. Vilka förväntningar ska vi, eller ska du ha på honom nu i derby? Alltså de här två loppen har vunnit nu har han gjort på jättebra sätt. Men han har ju ändå fått dem lite körda i halsen på sig, definitivt. Och det är väl lite så man får resonera nu också. Man får köpa på chans helt enkelt. För att han har visat att det är inga hästar som springer ifrån honom. Han hänger verkligen med i alla temporna. Oavsett när det har varit 1600, det har gått 9-10 första varvet. Eller det har varit 2-6 liksom. Så han går alltid med. Och det finns alltid en på det till slut liksom om man får rätta loppen. Så att... Erik får rikta in sig på samma taktik egentligen. Det är smyga och köra på chans. Och som sagt, det förvånar mig egentligen inte om man får fritt 100-200 kvar och avslutar riktigt bra. Getting betyder ett. Ja, ger han en 2. Ja, var du mer än vad han hade senast i alla fall. På tal om utveckling, Peter, nummer 6, Sobel Conway. Tycker jag har varit jättefin på sistone. Vad kände du när du gick i mål senast? Jag tyckte att jag hade fått stryk av många plats. Ja, jag var lite besviken där för jag tyckte att Öjan hann förbi mig, men som tur var hade jag fel och hade nosen före. Ja, så du gick ifrån besvikelse när du lämnade banan till glädje när du hörde resultatet. Ja, då skrek jag rätt ut. Gjorde du? Ja. Ja, hur lätt är det då? Nej, jag är så hes. Ja, så är det. Ja, vi får spara det. Hur är det med honom nu? Så välkommen med då. Jo, det ser bra ut. Han är väldigt välmående och han har ju toppform, vilket han har visat 2 gånger nu. Så ingenting tyder på att den är svikande. Nej. Utrustning och getingbetyg? Precis som i kvalet, det är ju max på alla fronter och 2 getingar. Ja, 22, även nummer 11, Nicky Flax till start. Du överraskade att J.H. Mannheim uttryck så pass mycket. Utvecklingen för Nicky Flax, fanns det på din kort han skulle vara med i svensk stavdöver för 3 månader sedan? Ja, men det fanns det ändå. Fanns det? Ja, jag hade ju han till mig i vårt program här vinter som lite runner-up i år. Så att jag kände att han verkligen hade utvecklats i vinter och... ägarnas dröm såklart att vara med i derbyt. Så att vi har haft det lite i bakgrunden och försöka kvala innan där. Och känns det såklart jättebra att vi har gjort det. Ja, hur har han tagit försöket? Allt verkar bara bra efter försöket. Så att vi har goda förhoppningar. Jag tror att han ska ha ett riktigt bra finallopp. Nu kan i ledningen i försöket över 2-6. Och kanske inte jätteförvånad att de tar ner honom till slut här. Jag tror han är klart mycket bättre om han får gå i ryggar faktiskt. Det tror jag faktiskt. Så att det ska bli spännande att se. Och som sagt, det är väldigt mycket pengar att köra om. Till och med sista placeringen här är värd 200 000 för våran del. Så att vi hoppas att vi ska kunna ta oss en liten del av priskakan för Nickelflax också. Ja, getingbetyget. Att han ska vinna, det känns dock väldigt långsökt så han får en 1.
Okej, du kan väl fräscha upp minnet på två senaste tillfällen du lett ut en geting i betyg. Ja, det har ju blivit seger. Ja. Så ni som äger Nicky Flax, ni ska inte ge upp. Det kan bli tredje råka en getingen som vinner. Vem som vinner, det får vi se på söndag. En sak som är säker att vi är tillbaka med det nya avsnittet av Untersteiners inom väldigt snar framtid.